Då ska vi se. Här har är en 3 för en parentes. Jag kan multiplicera in 3: i parentesen och samtidigt ta bort parentesen. Och här lika så 4: multiplicerar in den i parentesen på följande sätt. Och vad får vi då? Jo, 3 gånger 2 sätta, det blir 6 stycken sätta. 3 gånger 5, det är 15. Lika med 4 gånger 5, det är 20. 4 gånger minus z, det är minus 4 z. Jag har z på båda sidor. Vilken sida innehåller flest z eller störst z? Jo, det är 6 z, det är större än minus 4. Så det betyder att jag adderar 4 z på den sidan för att ta bort alla z. Och då måste jag addera 4 z på den sidan. Så här får jag då 10 stycken z, adderat med 15, eller lika med 20. Sedan så subtraherar jag 15 på båda sidor så får jag att 10 stycken z är lika med 5. Sen dividerar jag med 10 på båda sidor. Den och den tar ut varandra och så får jag att z jag byter färg här bara. Jag får att z är lika med 5 delat med 10 som är lika med 0,5. Eller om man vill skriva det som rationellt tal så skriver man naturligtvis då en halv.